Hej och välkomna till Sundhult. Idag är jag i träverkstan som just nu är ett såghus. Och jag tänkte ta vid lite. Vi sågar ju den första biten på vår såg här i juli. 24 juli står det på den, om ni minns det. Och den här får vi sätta upp på väggen någonstans. Men jag tänkte berätta lite mer om vad som har hänt sedan dess och vad vi funderar framåt med sågverket. Som sagt var, i juli, 24 juli, så sågade vi ut den här biten, regeln, som då blev den första som vi sågade på vår trackmet-såg här. Och det vi var ute efter då var i huvudsak att se att det fungerade med konceptet att köra in en vagn via vår port, kunna rulla över virket. Och det vi ville ta reda på då, det var ju om hela konceptet fungerade med att köra in, lasta utanför, köra in den här lilla ATV-vagnen och kunna rulla över virke på sågverket. Lära känna lite hydrauliken, vilka funktioner där finns och datamotställaren, vad man kan göra med datamotställaren på såget och sådana saker. Sedan dess så har det ju hänt lite till, det är ju så. Det har inte varit riktigt tid för oss att köra hem virke. Det är ju inte den optimala tiden för att såga timmer för att använda på sågen. Utan det kommer ju lite senare egentligen att
fixa det på vintertid i huvudsak. Att fälla och få fram stockar att kunna arbeta med på sågen. Så att denna var ju alldeles färsk. Det var ju någonting vi var ute och hämtade. Sågade ner skogen bara för att få testa. Så vi, nu har vi testat med tre stockar på såget. Och vi har två till som ligger redo att prova att sågas upp. För att lära sig mer om funktionerna. Och så. Och dessutom så ville vi ju lära, eller jag ville lära mig mer av funktionerna innan jag åkte iväg på kurs. För jag var på kurs hos Tobias Ekling på Project of the Day. Jag kände att jag skulle hemskt gärna vilja träffa lite annat folk som ungefär i samma läge med att starta upp och så. Och det blev en trevlig kurs där uppe på 2 dagar. Vilket jag tycker var jättebra, för jag vill inte komma med de som aldrig hade sågat någonting tidigare alls. Utan helst komma med några som liksom hade jobbat ett tag. Och det var ett bra spektrum. Från en som jobbade med klingsåg dagligen och sågade med klingsåg. Till bland annat byggnadsrenoverare som hade en såg för att kunna skapa sitt eget material med syllar och fönstervirke när de höll på med sina byggnadsvågsprojekt. Till de som mer använde det som alltså hemma vid bara för att såga fram eget virke. Så från vindfällen eller från skogen och så. Och det var en jätteintressant kurs, det kan jag rekommendera så. Speciellt en sån intensivkurs på 2 dagar. Jag bodde på Nordiska folkhögskolan en bit ifrån där kursen hölls. Men det vi märkte när vi testade allting med funktionaliteten här, så är det ju ett par saker som kom fram som vi vill jobba vidare med. En sak har vi tagit och fixat med en gång. Se här, jag har en rätskiva på 4 meter så att vi ställde in sågen lite bättre. För vi märkte det att när vi rullade på en stock så kunde hela sågverket röra sig. Och en anledning till det är att vi har fått lägga under på så många fötter på hela sågverket. På ett par ställen riktigt mycket, för att det är gödselgångar i det här gamla grisstallet. Och dessutom så lutar golvet ner mot gödselgången för att urin och så som var i grisstallet, att det skulle ta sig ner i de här gödselgångarna. Och golvet är lite slitet och ojämnt, så att det... Dels så är det då hårt eftersom det är ett cementgolv, och när vi lägger emellan och så metall på trä och ja, det rör sig en hel del. Så det vi har gjort är att vi har mätt in och fått det så mycket i våg vi kan och fäst det i golvet så att inte sågen ska röra sig där. Det man noterar också, det är ju att det blir en himla massa spån. Vi körde bara 3 stockar och vi fick en hel del spån. Det är lite jobbigt att behöva städa det. Så tanken är att vi ska skaffa en spånsug och koppla ett system för att testa om det går att suga väck lite av det där spånet. Vi ville ändå ha en spånsug i den här träverkstan till bordsåg och lite andra bearbetningsmaskiner vi har här. Så vi har köpt en spånsug på 2,2 kW tror jag den är. Med 2 behållare så man kan fylla säckar med spån. Så det är en grej som vi ska ta tag i. Sedan är det lite med belysning, för att när vi satt upp de här LED-lamporna som ni kanske har sett i en tidigare film, LED-plattorna i taket, så har vi gjort för att skapa ett jämnt ljus för träbearbetning. Nu när vi kom in med den höga såghuvudet här, så att när det hamnar i det bortre läget här så skuggar det lite med manöverpanel och så att vi behöver komplettera med lite ljus så att man kommer med ljus bakom den här höga. Den når ju nästan hela vägen upp till taket, själva såghuvudet, så att det blir lite dunkelt längst ut mot väggen, speciellt åt det hållet. Och det här andra hållet så har vi ett fönster utanför, och det är inte så ofta som man är på den sidan av själva såghuvudet. Sen så har man kommit på vilka redskap man vill ha när man jobbar runt sågen, så att fixa liksom positioner där de här sakerna finns. Även om vi kommer ha sponsor så kommer det ju bli skitigt på golvet, och man vill kanske
städa av själva såget. Så att det kommer ju inte vara helt spånfritt. I snittet kommer det vara sågspån kvar, man ska ha väckt det. Så att vi får nog jobba lite mer med att hålla rent för övrigt, förutom att försöka få väck så mycket som möjligt från början med en spånsug då. En annan sak som vi lärde oss under tiden då, eller som vi ville få reda på genom att ha sågen här, det är hur vi ska arbeta kring sågen. Vad gör vi av färdigsågat? Hur kan vi fixa på ett bra sätt och få ut det genom den här porten som då inte tar en hel bredd med paket och är ganska lågt för att komma in med stora maskiner? Så där har vi lite kvar att fundera på. Vi skulle gärna vilja ha en tork här inne i träverkstaden så att man kan torka lite virke för att snabbare kunna använda det som byggvirke inomhus. Så att det är någonting vi kommer att titta på att fixa här inne, för att det borde finnas utrymme för det i den här lokalen. Sedan har vi funderat vidare på vad vi ska ha sågen i runt omkring oss. För det är så att sedan vi visade upp och berättat att vi har sågen, så är det förvånansvärt många som har hört av sig och vill ha hjälp att såga virke. Nu är vi i Solskensfarmarna, så är vi ett antal delägare med egen skog. Så där har vi ganska mycket att göra om vi vill där. Men att efterfrågan skulle vara så stor lite längre, en radie lite längre ut, det är ju jättespännande. Så att ur den synpunkten så har vi fått nya data att arbeta med hur vi kommer att ha sågen här på gården. Vilket kanske förändrar lite. Och jag kan säga det att jag känner mig ganska nöjd med att vi valde denna. Denna är en väldigt robust såg. Men vi valde ju inte den mobila konfigurationen här. Men för den som funderar på att köpa en såg, så tycker jag att man ska titta på TrackMat också. Vi har ju köpt den här med det mindre huvudet. Men sen så finns det ju ett antal olika sågbänkar eller ramar att välja på. Den ramen som vi har här, den valde vi ju från början för att kunna sätta på hydraulik på såget. Och den är ju en av de mer kraftfulla. Jag tror att det finns ett steg mindre som är vanligt. Och sen har de nog en som heter Echo också, som är ännu mindre, som är mer ekonomisk då, en mer budgetvariant. Och tittar man på det så får man rätt mycket för pengarna för en sån här såg faktiskt, med det huvudet som är, och man har datamåttställare och så till såget. Så det är det är någonting man ska titta på. Någonting som vi upptäckte när vi sågade fram virke på det, eller egentligen när vi skulle vända och prova hydrauliken för att rotera, det var att själva stockklämman som man kan använda för att hjälpa till att flytta virke och lyfta lite och så, men den har ganska aggressiva tänder på själva huvudet. Så där ska vi nog ta och göra någon slags huv, antingen av metall eller gummihuv. Jag ska titta lite på, för det verkar som att andra som har TrackMat har gjort egna huvar ovanför den. En annan sak när det gäller att såga med den här sågen, det är att om jag kör med alla funktioner samtidigt så tror jag att det drar ungefär 13,5 kilowatt. Vilket gör att vi egentligen borde höja huvudsäkringen till gården. För det ligger lite på gränsen där. Nu har vi ju klarat oss när vi har sågat hittills. För vi har haft lite hjälp av solpanelerna som har gett energi innanför huvudsäkringarna då. Men det är någonting vi verkligen behöver tänka på. Speciellt som vi funderar på att komplettera det hela med en spånsug som drar lite ström där också. Så det är någonting vi får titta på. Jag tror att jag räknade ut att det var en ökad kostnad på 4 000 per år. Eller mellan 4 och 5 000 per år att höja säkringen. För att inte behöva bekymra sig om att huvudsäkringen ska gå. Det är ju himla tråkigt. Det är svårt att veta när varmvattenberedare och annat går. Och så. Annars så kan man ju försöka möta det på det sättet att man vet vad man gör för olika saker, men det ligger så pass på gränsen och vi har elbil, och så vi behöver nog ta upp
gradera vår huvudsäkring till lite mer effekt. Vi känner att vi har någonting på gång här. Vi hade en vision en gång i tiden om att kunna förädla mer av den egna skogen och pratade löst om att ha ett eget sågverk. Och då, det är långt tillbaka. Vi skaffade en beståndsgående skotare, en Malva 460, som faktiskt den vi har, det är prototypen som rullar ut i fabriken i Skeneskog, Hystna där, för bra länge sedan. Och vi har använt den när vi har kört ut gallringsvirke framförallt då, men inte så mycket som vi hade tänkt oss. Nu kanske det blir lite annorlunda, för nu känner vi att nu kan vi ju göra på ett helt annat sätt och förädla virket ännu ett steg. Och det var den visionen vi hade precis innan vi skulle få det, eller vi fick stipendiet för årets klimathjältar av elbolaget Bixia. Och då hade vi riktigt börjat tänka tanken att ha ett eget sågverk. Så när vi fick det stipendiet så sa vi att det får vara grundplåten till att skaffa ett bandsågverk. Nu står det här, det är installerat, det fungerar och det är ju bara att köra på. Men det är häftigt hur tankarna i huvudet, visionerna om den här småskaliga gården allt mer blir verklighet. Och vi vet att det finns en efterfrågan på att få hjälp att såga fram virke, så att nu är det ju bara att köra på. Det vore tacksamt om du berättar om vad du vill veta mer om den här sågen. Vi har ett antal idéer och filmer på gång kring sågen. Men det är ju ännu bättre om du berättar vad du vill ha, så att du får det du vill ha på den här kanalen. Så skriv det i kommentarerna så ska vi fånga upp det och se vad vi kan göra för filmer. Så det är jättespännande. Vi vill komma igång ännu mer. Nu går vi ju mot hösten och kallare period, så då är det mer liksom lämpligt att såga timmer att lägga på sågverket än vad det har varit nu de här sommarmånaderna vi har haft den här. Så vi är jättesugna på att börja såga fram virke. Vi har en hel del egna projekt som vi vill ha fram virke till. En hel del att klä om gamla byggnader och sådana saker, så att göra klädselbrädor med mera. Det vi har kvar att fundera på, det är hur vi hanterar utbakarna. För utbakarna vi vill ta hand om att såga upp till ved. För vi eldar ju med ved för att värma upp våra bostäder här på gården. Så det är en sak som vi ska planera och få till också i allt det andra här. Så det finns mycket kvar att berätta om sågverket. Helt klart. Nu tar du och skriver i kommentarerna vad du vill se om sågverket. Och så får jag fortsätta med att förbereda så att allting blir färdigt. Vi skulle ha rör i taket och så var det ju den där spånsugen som vi skulle ha till också. Den måste jag fixa. Jag säger hej från Sundhult så länge.